Ett år där råvaror toppat ur. Hur stor är nedsidan och hur spelar inflation och Fed in i framtidstrenden för råvaror? Det är frågor jag tänker ställa till den gäst som har kommit in här i studion. Anna Svahn, grundare och vd för Antelope Hedge. Välkommen hit. Tack så mycket. Vi har ju sett fantastiska tider för många råvaror. Allt från koppar, nickel till bomull, massa. Känns som att vi har toppat ur nu. Ja, vi hade egentligen sedan 2016 så har jag pratat ganska mycket om att nu är det dags att lägga råvaror i portföljen, se till så att ni faktiskt diversifierar er. Det är råvarornas tid och jag har framförallt pratat om det här kommande decenniet som råvarornas bästa tid. Och sen så bottnade råvaror ur under pandemin, under den här coronakraschen som vi såg i mars 2020. Och efter det så var det ett par 100% på uppsidan. Och nu i juni i år så toppade det ur och har fallit ganska rejält. Och jag tror faktiskt att det finns lite nedsida till. Och det har faktiskt att göra med hur Fed kommer att agera fortsättningsvis om vi står inför en recession, om efterfrågan på de här tillgångarna faktiskt kommer att fortsätta sjunka. Men på riktigt lång sikt, alltså resten av 2020-talet då, så tror jag att det finns rejäl uppsida fortfarande. Mm. Men om vi tittar lite mer kortsiktigt så har ju du med dig en graf som vi hade uppe alldeles nyss. Hur funkar liksom det här sammanbandet? Vad är det vi ser här? Det här är egentligen USAs inflationstakt och Antelopes då softs index. Och det är de 10 största agri-råvarorna som är mest likvida. Och den här går från 1970 till idag, men om vi zoomar in lite och kollar från 1970 till 1981 så kan vi se sambandet mellan inflation och råvaror. Och om vi ska jämföra, det här är liksom den bäst jämförbara tiden med var vi befinner oss idag, för att vi har inte haft så hög inflation som vi har idag sedan dess. Och det vi ser då är att inflationen och råvaror de följer med varandra och när inflationen toppar ur, ja, då faller råvaror tillbaka. Och det som hände här då när inflationen och råvarorna toppade var att USA gick in i en recession och folk då tvingades att sänka räntan för att ta sig ur den här recessionen. Och under den perioden då så bottnade råvaror ur, inflationen kom ner ordentligt. Men eftersom att han var tvungen att sänka räntan då på grund av recessionen så tog både råvaror och inflationen fart igen och steg mycket, mycket mer. Jag tror att i slutet så var vi väl uppe på typ 600% innan på det här årtiondet som råvaror hade stigit totalt innan folk då höjde räntan till 20% 1981 och då verkligen fick ordning på inflationen. Jag tror att det finns ett par saker som vi behöver fundera lite på här. Och det första är att jag tror att Powell kanske lärde sig någonting av Volcker. Och det är att nu går vi in i recession. Inflationen är väldigt, väldigt hög. Det är väldigt många som för det första förväntar sig att inflationen ska komma ner till under 2% under nästa år. Och om man tittar på i alla tillfällen under historien när länder har haft mer än 5% inflation, då har det tagit ett decennie i genomsnitt för inflationen till att komma ner. Så folk är lite för optimistiska nu? Ja, och jag tror att det är för att vi har alltså levt dagens investerare är fostrade i en lågräntemiljö, i en låginflationsmiljö och de tror någonstans att det är så det kommer att se ut i framtiden också. Men den tiden är förbi, den tiden är över. Nu kommer pengar bli dyrare, inflationen kommer vara högre och under en längre period. Så att, jag tror att man ska liksom lägga de här förhoppningarna åt sidan och framförallt också att räntan ska komma ner till samma galet låga nivåer som de har varit på under så lång tid. Man får liksom någonstans komma över det. Vi är inte där längre. Mm. Men så givet då det vi pratar om, vilka scenarier ser du framför dig att Jerome Powell och liksom Federal Reserve kommer att ta och hur ser du att det påverkar då råvarupriserna? Det finns egentligen tre möjliga scenarier, varav två är lite mer rimliga förvänta sig, ett som jag inte tror är så himla stor sannolikhet. Det som jag inte tror är så sannolikt är att Powell fortsätter höja räntan in i en recession. Och skulle han göra det, då skulle tillgångspriser liksom falla ordentligt, vilket också verkligen skulle synas på inflationen kortsiktigt. Jag tror att det kommer man inte göra, för nu ser det redan ut som att inflationen har toppat ur, även om jag tror att det här kommer gå i vågor och att vi faktiskt kommer se högre toppar lite längre fram under det här 10-talet. Då. Mm. De andra två scenarierna är ju då att Powell bestämmer sig för att pausa räntehöjningarna, men att räntan får ligga kvar på den lite mer normaliserade nivån än vad vi har sett de senaste 1,5 decenniet. Och det tredje alternativet är ju då att han sänker räntan precis som Powell tvingades göra för att egentligen rädda
USAs ekonomi ur den här recessionen. Jag tror att båda de här två alternativen kommer göra att tillgångspriser drar iväg. Sänker den räntan så kommer tillgångspriser sticka iväg mycket, mycket mer än om man bara pausar räntehöjningarna. Jag tror att ger vi en paus i räntehöjning, då kommer vi se en kortsiktig liksom spik på uppsidan. Men det man ska komma ihåg också att om Powell pausar räntehöjningen eller till och med sänker räntan på grund av recession, varför springer folk och köper risktillgångar? Vad är det som är så himla bra med att vi går in i en recession? Så jag tror att man får fundera lite på det där och fundera lite på vilken liksom horisont som man faktiskt vill investera på. För det kommer vara tufft de kommande åren. Och jag vet att du brukar ju ha lite längre horisont än kanske många andra och kanske lite längre än vad vi här på DI brukar prata om. Men om vi då går till lite case, givet den inflationsmiljö och liksom den energikris vi befinner oss i, så vet jag att du gillar uran lite extra mycket. Jag älskar uran och det är väl lite härligt att se att hela världen har liksom börjat ta sitt förnuft till fånga och faktiskt förstår att för att vi ska komma till bukt med liksom den här energikrisen som vi har och faktiskt göra en omställning från fossilbränslen till fossilfria bränslen så måste vi använda oss av kärnkraft. Och för första gången på 10 år så ser vi faktiskt att kapaciteten från operationella reaktorer förväntas att öka. Och det betyder alltså att för första gången på 10 år så bygger man nya kärnkraftverk. Och den utvecklingen ser vi framförallt i Kina, Ryssland och Indien. Där byggs det absolut mest. Men det, vi ser på fler och fler håll, USA verkar också vilja bygga lite mer. Det sker några i Argentina och Sydamerika till exempel. I Finland börjar man exakt. Snart och i Sverige finns det också flera bolag som också lobbar för det här. Så att, jag tycker att uran är jättespännande. Men om vi kollar på spotpriset då, som är nästa graf, sedan 2007. 2007 hade vi egentligen en råvaruboom, sen så föll priserna ner och så började uranpriset dra upp igen. Men full då när Fukushima hände under 2011 och har sedan dess egentligen fallit fram tills ja, det bottnade ur definitivt där under covid-kraschen 2020 och i augusti, september förra året så började uranpriset dra. Mm, men det är den lilla spiken vi ser här i slutet. Precis. Och nu har det handlats lite i sidledes. Jag tror att det man ska komma ihåg när man tittar på uranpriset är att det här är inte en tillgång som är mycket möjligt att det kan, för det är en ganska volatil tillgång. Men man ska liksom inte köpa uran med förväntansbilden att man har tjänat flera 100% på liksom 1 eller 2 år. Däremot så är det här en tillgång där efterfrågan faktiskt ökar kraftigt. Och en annan anledning till att den ökar mycket mer än bara från de här nya reaktorerna, det kan vi se på nästa graf. För fram tills nu egentligen så har man använt restbränsle från gamla kärnvapen från Ryssland och USA i reaktorer. Men det här restbränslet är slut. Och nu kan man se att under 2020 så minade man alltså bara typ 74-75% av den totala efterfrågan på det uran som finns. Och det, då är det av de reaktorerna som är igång nu. Inte liksom också medräknat med allting som byggs. Och senaste en ny gruva öppnade var 2007, så att det finns liksom ganska högt tryck på uran. Så det finns det är många faktorer som spelar in här. Vi ser hur alla ändrar sig kring kärnkraft och inser att det här är någonting som vi behöver ha. Vi ser att det faktiskt byggs fler kärnkraftverk och vi ser att det finns redan brist på uran i de gruvor som det faktiskt utvinns från idag. Men du sa det att det här är inget man kan räkna med kommer sticka flera 100% på något år. Men om man ser då på den här lite längre tidshorisonten, du pratar om liksom ett decennie. Vart ser du då att uranpriset tar vägen? Jag blir inte jätteförvånad om jag ser att spotpriset drar 5-6 gånger. Och anledningen till det är också att inköpet av uran för ett kärnkraftverk är en så pass liten del av den totala kostnaden för att ha ett kärnkraftverk i drift. Vilket innebär att man är inte så priskänslig för hur uranpriset faktiskt rör sig. Samtidigt, du säger det, det är mycket kärnkraft som byggs och det finns mycket intention och mycket prat. Samtidigt så är ju kärnkraftverk, det är ju många som inte har startat på väldigt, väldigt många år. Vi har sett ett skifte från att liksom, Sverige skulle montera ner alla kärnkraftverk. Hur ser du på liksom riskerna att det faktiskt inte blir av? Vi ser att det där utvecklingen drivs, det är Kina, Ryssland och Indien. Där har vi inte sett någon skillnad i politiken. Jag menar om det byggs fler kärnkraftverk eller inte i Sverige, det har liksom väldigt liten betydelse för den totala sektorn i världen.
Så jag tror att så länge vi ser att det byggs i Kina, Indien och Ryssland och i de större länderna så finns det fortfarande ett case. Sen ska man också komma ihåg att EU har ju precis röstat in kärnkraft som en så kallad förnybar, inte nybar, förnybar, men en grön energikälla. Vilket innebär att det finns mer investeringsmöjligheter också. Mm. Och mer anledningar faktiskt allokera kapital till kärnkraft. Mm.